Är de kära då? De får jag. Ja. Har du inte sett Lejonkungen? Jag kommer inte ihåg, det är 20 år sedan eller vad är det? Ja, men snälla, det är one of the greatest stories of our time. Den har allt, mamma. Den har spänning, död, kärlek, familj, drama. You don't even know what I've been through. I would if you just tell me. Forget it. Fine. Bra. Kan jag säga hej till din blogg? Ja. Tjenare. Alla ni som är, vad heter, följare av denna vlogg. Jag heter Jocke. Ska du fråga mig då? Vilken frukt är huvudingrediensen i guacamole och har på senare blivit populär ingrediens i smoothie? Kan det vara avokado? Nej. Skoja! Vilket kom först, hönan eller ägget? Jag skojar. Vilket kom först, Twitter, YouTube, Wikipedia eller MySpace? Oh, nej. Men det känns som att man fixar så mycket ändå. Alltså förstår man, man är en fixare. Det är det enda jag gör. Jag bara fixar. Ja. Och fixar och fixar. Och vet du, du kommer fixa ännu mer sen. Jag kommer fixa. Hela livet och fixa, kommer fixa. Du kommer aldrig bli färdig fixa. Jag kommer bara fixa mig ner i graven. Fixa my way down there liksom. Jag ska bara fixa det. Och då inbjuder man ju bara in alla man känner. Vi sa typ 600 personer. Typ. Nu går jag en steg, för det kommer på en bräda. Vad är definitionen? Helvete! När man går ner till... Min gubbe, I will miss you. Cheese på pasta and cheese. Känner det är bra att jag... Vad ska vi göra sen då? I stan eller på Söder? På Söder? Jaha, men den här? Nej, men fast jag gjorde något annat. Gör du eller den? Nu jag såhär. Nu gör jag såhär. Då måste man göra det här. Det är ingen fisk. Nej, men jag ska göra det med bena in det. Fisk. Men jag slängde lasten. Ja. Och sen, och sen bara... Against scots. Jag har varit bra på att ta över den. Många gånger har jag har ju varit den som har så här, nu ska jag ta runt och filma runt. Det här kommer jag inte ha med i vloggen. Det fick jag höra. Hör på att jag är... Sexy likes! Hallå, YouTube! Ja, du är en YouTube-kanal. Ja, men alltså, det är ju inte typ bara en YouTube-kanal. Ja, men har du det? Vi måste följa. Nej, men ja, fast det här är sista vloggen. Vadå sista vloggen? Åh, hej, gott nytt år! Det är mer fokus på filmen än på själva YouTube-andet, om du förstår. Alltså, det här kommer inte komma med. Du får inte lägga upp här. Nej, men det kommer inte. Mac and cheese, trodde du, va? Mac and cheese. Ja, Mackan med kis. Går inte så bra. Mitta. Jag åt själva hamburgaren på perrongen. Men jag snacksade ju lite. Båten är man. Men de är pommes men eller? Jag köpte Max och tog med en båse. Alltså, kommer ni ihåg att man alltid var tvungen att äta apelsiner när man var ute på utflykt när man var liten? Typ såhär med skolan på vintern. Mm. Man bara, varför? Det var det värsta, men du gör ju alltid bara. Jag bara, så äter ju det nu på vintern. Ja, men det är ju såhär, man måste alltid, det är det värsta man kan äta på vägen någonstans. Ja, men, för man måste alltid ha en massa papper. Varför äter du det då? Ja, men planen var ju inte där för det här. Det stinker. Gud, vilken misär. Så för dig själv. Ska inte tro det? Jo, okej, det är absolut. Vadå, vem är han? Alltså, vadå? Det här har jag aldrig gjort. Exciting, exciting. Ja, det var exciting. Hallå. Hej, alltså hörs jag nu? Hallå. Men det är ju svårt att du hör mig. Ja, men jag. Eller hur? Mm. Men Zac Efron, alltså det är ett skämt. Alltså man ser verkligen he's on to something here. He got the talent. Yes. Je m'appelle me. Som du inte kan.
Oui. Français? Le français? Jag pratar spanska bäst. Hola. Mi amor Felicia. ¿Cómo estás? ¿Estás bien? Ja, hej, My heter jag. Det här är den tredje dagen. Om du inte blir bättre de närmaste dagarna så ska du söka en jourcentral så ska man ta prover. Okej, okej, tack så mycket. Hej då. Jag vill ha medicin. Åh, jävlar, kolla månen. Happy New Year! Ja, men lägg av! Så, nu blir det relaxen. Garlic bread. Jag tänker att jag tar ju ett glas i alla fall. Ja, jag är inne på mitt tredje. Nej, men gud. En drink. Tack. Tack. Jag kan inte vara en farmer, jag är fan allergisk mot djur. Alltså, tro mig Annika, annars hade jag varit en farmer redan. Alltså, nej. Ida, jag hade varit en farmer, visst. Det här är också en sån här tanke du tänker. Nej. Att du ska, att du är en sån. En fårahed är jag ju för helvete. Men du är allergisk. Men jag är allergisk. Ja. Jag är fårahed utan får, skulle jag säga. Kanske det blir namnet på min nästa bok. Nästa bok. Som jag har en bok. Fåra heden utanför. Det är fan bra. Det är 2018 bok. Vi äter faktiskt hummer. Nej, det var gott. Tycker du det var gott? Vad fan? Tycker du inte om den? Det är gott. Det är jättebra sorbet, men jag tycker att det smakar... Men Ida lär väl inte bli så ledsen eftersom att det är ju inte hon som har gjort det, du är hemglass. Jag är en karaktär som vi tittade på när vi var små. Ja. Vad gjorde du? Kommer du sakna att vlogga? Så det här kommer vara the ending scene. Vad ska vi göra då? Vi måste göra något särskilt. Ska jag ställa mig på händer typ? Ja! Hej då! Alla ihopa. Den här vloggen har väl varit väldigt mycket upp och ner. Det har varit väldigt roligt att få vara med. Jag tackar för den här tiden. Men vad kul. Här kommer jag kolla tillbaka på. När jag är gammal. Kanske. Här kommer jag kolla tillbaka på. När jag är gammal. Kanske. Starkt. Och så säger vi skål. För ett nytt år. Och nya möjligheter. Gud, det hjälper. Gud, vilket annorlunda. Nyår jag firar. Alltså inte fira någonting. Okej, hörni. Det här får bli slutet på min vlogg. Eller alla mina vloggar. Jag firar inte typ. För att jag är fortfarande sjuk. Men det är fan helt lugnt verkligen. Ja, gott nytt år. Ha ett bra liv.